Men vad görs det? Det är ju Mario Kart i mobilen. När man spelade tv-spel, vad körde man då? Många körde i Pong, Atari, Nintendo och Sega. Det var alla spelade från början när tv-spel var som nytt. När jag var liten, och det var ju förstås 90-talet, så var det inte så mycket tv-spel vi hade i familjen. Så det enda vi hade där vi kunde ju spela var ju en Gameboy där de köpte en gång när de var på semester med en bootleg-kassett som sägs att det ska innehålla 32 spel, men egentligen så är det 15. Men jag minns ju riktigt väl en gång när jag var hos min dagmamma, och då hade jag kollat på när deras son spelar tv-spel som Nintendo och Sega. Och Super Mario Bros 3 var det första gången jag upptäckte tv-spel på riktigt. Det är som att grafiken var ju bäst när han springer runt, när han börjar glöda, när han tar en blomma och när han har en tvättbjörnsöra och svans när han ska flyga. Man skulle ju verkligen vilja ha de här tv-spel. Men är det de som tyckte de var för dyra? Och det hållde jag ju med att det var det. Och därför nöjde vi oss med Gameboy. Men de valde faktiskt en sak som de hade råd med. En hemmadator. För det hade de råd till! Men jag har minnen över det när den står vid hörnet i vardagsrummet. När man sätter på den så ser man Windows 98 splasha på skärmen och sen en isbjörn som håller Coca-Cola som bakgrundsbild. Ja, det är sant. Det är första gången jag såg det. Undrar varför de hade det. Sen är man nyfiken hur det funkar. Så då hade man klickat på en ikon och sen kom det någon telefonljud ur högtalare och det är då mina föräldrar försöker dra ifrån mig. För det var då man gick in på internet. Japp. Det var rough den gången när internet kostar för att gå in. Men vad gjorde man med det? Ingenting. Kolla på mail, skriva dokument, öppna mappar. Ja, det är vad man kunde göra med den här stora datorn i hörnet. Man gjorde inte så mycket än att göra det. Men kan man spela spel i det? Ja, det kunde man. Som harpan, röj och den där skitspelet som man åker ner för backen och sen efter bara några minuter kommer monstret och äter upp dig. Ja, det är det enda man kunde spela. Det fanns ju inga häftiga spel i datorn som man kunde köra. Ja, vi får inte glömma bort 3D pinball. Det var så att från början var datorn gjord för att arbeta och det hade ju inte roliga saker i det. Och internet var ju som nytt så att det var inte så mycket man kunde göra med det. Men det var faktiskt fräckt att de tar betalt varje gång vi använde det. Men detta förändrades där man kunde ha spel i datorn. Och det började med att använda terminalen för att det ska kunna gå att spela tills den officiellt börjar bli något. Och det vi ska prata om just nu är DOS-spel som revolutionerar dataspel. Och nu vet jag vad ni tänker på. Vad är DOS för något? Ja, det ska jag berätta för er. Det vet inte jag. Okej, jag var tvungen att kolla upp det på nätet. Och det här är vad jag kom fram till. DOS är en disk-operativsystem som används för att skriva in kommand för att köra program på dator. Tänk, på dagens operativsystem som vi ser just nu har vi ett organiserat verktyg för att komma åt all med fin bakgrundsbild, enklare att öppna program och organisera filmmappar. Men i DOS så är det så här. Blank skärm och längst upp mot hörnet ser vi ett C och en blinkande understreck. Vad menar de med det? Ska jag se på något? Men vad jag ska göra är att skriva in en kommand från C-disken för att köra programmet därifrån. Tänk, vi pratar om en dator med detta operativsystem som kostar nästan 30 000 kronor. Med det priset måste det vara så avancerat den tiden. Tänk om bara några år framåt.
när vi kommer se en superdator med massor av färger, skarpare bild och en stor motor för att klara av att skapa 3D-objekt, så kommer det att kosta upp till 500 000 kronor. 9 490 kronor för en gaming-laptop. Så, jag har beställt en dator. Men datorn kan alltså köra program genom en diskett. Allt man gör är att stoppa in i dator och sen knappa in, så kommer du åt disketten. Där kan du lagra dokumenten som du har skrivit och sen spara den. Och med det disketten kom alltså idé att man kan sätta in spel i, så kan man ju köra den i dator. Och det funkar! Jag ville bara säga att jag var inte uppvuxen med de här DOS-operativsystemet, utan jag var mer uppvuxen från den här Windows-operativsystemet som 95. Så när jag vill sätta igång ett program så tar jag fram musen och dubbelklickar och så sätts den igång. Men då, när man vill starta upp, var en komplex sak. När vanliga tv-spelkonsol var bara att du stoppar kassetten i systemet och sen startas den igång. Så varje gång när du vill spela någonting på dator så måste du minnas vilken kommand du ska skriva in just för att spela Hexagon. Men nog med det. Nu ska vi prata om spel. För det är ju därför du tittar på detta. Jag kommer fokusera mer på MS-DOS. För jag vet att det finns ju andra datorer som Commodore där det går att spela. Men det kommer vi inte prata om. När allting började så var det mest textbaserat spel och ikonkommandor som började att ha spel i PC-dator. Så grafiken var inte där. När utvecklingen kom så blev det en förbättring för att göra en ny textbaserat spel. Men det hade grafik! Så vad det stod på texten så kunde vi ju se med våra egna ögon vad det menar. Så varje gång när utvecklingen kom så såg vi mycket nytt som man kunde spela. Vi såg King Quest, där när det först släpptes så var det först en äventyrsspel där man går runt och sen skriva in kommand man ska göra. Och sen, varje gång nya King Quest-spelet släpps ut var det mycket nytt med grafiken och nya sätt att spela. Vi fick uppleva många spel som kom till DOS under tiden. Commander Keen, Yes Jackrabbit, Maniac Mansion och Duke Nukem startade från början som side-scroller. Om du spelar till exempel en konsol så brukar det vara stora spelproduktion som gör spel. Men i PC är det mest en person eller en liten produktion som gör spel till DOS. För de flesta i DOS-världen är indiespel. För man har ju mer tillgänglighet att skapa spel på en dator. Och vill ni veta vad som är bra med det? Tar vi som en tv-spelkonsol. Om man vill ha sitt spel köra i det så måste man ju söka ett licens för att släppa ut den till den konsol. Men på PC så finns det ju ingen licens, för de kan nämligen distributera själv spelet till kunder utan att någon stoppar dem. Och det kallar vi för fri marknad. För att det ska säljas ut måste kunder få veta vad för spel finns det till DOS. Och därför finns det demo, eller vad de kallar det då, shareware. Där pratar vi om marknad. Shareware är som demo, men vad som är skillnad är att detta kan man ju dela till de andra folk för att testa innan man köper hela spelet. Du kan hitta dem på nätet som du kan ladda ner, eller så kan du köpa den senaste datamagasinet där det kommer med disk som erbjuder programvaror och även spel. Om vi tar som demo som exempel så är det ju rejält begränsat. Du kan bara köra 1 eller 2 banor och sen resten får du skaffa dig själv. Men i shareware-spel är det uppdelat i episoder med det första episod ges ut gratis. Och det är hela spelet vi pratar om. Så många har spelat de här klassiker även om de själva inte har. När de har klarat ut det och tycker, ja det är ju ett rätt bra spel men jag vill ha mer. Så slänger de in en skylt om andra episoder som du kan beställa dem genom att ringa in, ge ut kreditkortsinformation och sen vänta på att det kommer på posten. Det kan hända att de säljer också i affärer. Så alla har ju nämligen spelat de här shareware-spel, och om man är ju intresserad av det så kan man ju köpa hela. Och det är problemet. Om första episod är gratis och man har ju kört från början till slut, så är det som att du har ju spelat hela spelet och sen kan du börja fortsätta med något annat.
Så detta betyder att inte ens en krona har spenderat för att skaffa hela spelet. Så ta som till exempel Epic Pinball som har ju shareware-version där de erbjuder en flipperplan för att spela, och om man vill ha resten så kan man ju köpa hela spelet. Men det finns ju ingen tidsbegränsning och jag kan ju spela hur mycket jag vill utan att någon stoppar mig. Så därför finns inte shareware längre, och så kör vi det som vi har ju idag. Demo. Men det gjorde inget om det var gratis eller inte. För vissa av de spel som jag har försökt att starta funkar aldrig. Vi vet att vi har varit med om det. Att bero på vilken dator vi använder, om den har en chip som inte funkar, kan vi inte spela. Och om vi kan, måste vi ställa in i inställningen hur vi ska köra. Ja, nu kommer vi till det. Alla spel brukar köra på olika sätt, beror på vad dator klarar av. De första spel som släpptes var det inga problem, men när det utvecklas måste dator klara av för att det ska gå att spela. Så om man inte kan spela i den bästa kvalitet så kan man ställa in grafiken så att vi får babyfärger och PC-speaker. Ja, det kan jag säga. Det var rough. Men eftersom jag har kört i Windows har jag inga problem med grafiken. Men ljudet är en utmaning för att det ska funka. Det är så att om man inte har en högtalare eller ljudkort installerad i dator, då är det ju svårt att spela i tystnad. Och jag har ju spelat de här spel när det inte var något ljud. Och det enda vad jag gjorde när jag var lite är att jag gjorde egna ljudeffekter. Hej, vad gör du? Så alternativet de löste för att få ut ljudet från spelet är att de använder PC-speaker, och med det så klarar den bara att få ut en pip. För om de ska få ut flera ljud, alltså samtidigt, så måste de dela upp emellan. Lyssna på det här. Och det är så man gör ljudeffekter på PC-speaker. Men när det gäller ljud är det roligt. Beror på vilken ljudkort som är installerat i dator så kan det låta olika. Det kan vara som Roland, Tandy 3 och min favorit, Adlib. För att veta hur det låter, låt oss jämföra. Det här är musiken i Roland. Och här är samma musik i Adlib. Jag tror att det kan vara så att med Adlib så får man den exakta ljudkvalitet som Sega Mega Drive. Speciellt i Commander Keen 4 som använder bara Adlib som gör detta spel mer klassiskt. De nya spel kan även skapa en helt ny kategori, och en av dem är ju förstås First Person Shooter-spel. Och det som revolutionerade allt hur vi spelade jättemycket, och det spelet är nämligen Doom. Men det kommer vi berätta sen. För innan det har vi sett några First Person-spel, men aldrig har det revolutionerat till det vi har just nu. Den första First Person Shooter-spel som kom till DOS är Catacomb 3D. Men jag har inte mycket att säga om det, för jag tar det som jag minns. Och det är Wolfensteins 3D. I det så styr man en amerikansk spion som man ser från ögonperspektiv hålla en pistol i handen och gå runt och skjuter nazister. Vad som är fascinerande med detta är grafiken. Detta är ett försök att göra spel i 3D där man använder ögonperspektiv för att se rummet. På den tiden hade man inte grafikkort för att bygga upp bilden, utan vad de har gjort är att de använder 2D-bild och skala, förvränga och rotera för att fejka grafiken så att det ser ut som att det är 3D. Sen ett år efter kom Doom, och som vanligt använder den samma system som Wolfenstein 3D. Men har gjort det mer avancerat så man kan ha mer detaljer, göra gångar och gå på trappor och även åka hiss upp och ner. Detta spel blev absolut det bästa First Person Shooter-spel av alla. Det var blodigt, det var grovt, men framförallt, det var badass.
Om du pratar till någon och vill veta om spelet Doom, då kommer det att säga ja, Doom, alltså wow. För det är ju det. Detta spel är det som revolutionerar first person shooter-spel och inspirerar till andra spel. Heretic, Blood, Shadow Warrior, även Duke Nukem tog 3D till nästa nivå och gjorde den bästa spelet i detta serie. DOS har varit en del av alla som inte bara handlar om att ge en kommand, utan man kan nämligen spela i det. Men som alla teknik som har funnits så länge så måste man ju gå vidare och lägga ifrån allt för att ge plats till de nya generationen. Och vi har sett DOS-spel ända tills 1995 och självaste operativsystemet levde vidare ända till år 2000. Men spel till PC fortsätter och då har de förstås mer möjlighet att göra det bättre. Som att nu kan de använda grafikkort för att göra 3D-spel riktigt häftigt och möjligt att titta upp. För i DOS när man tittar upp så sträcker ju bilden, för grafiken var inte gjord för att titta upp. Och för de spelskaparna som började med DOS fortsätter karriären att göra spel till PC och även tv-spelkonsol. Alla gamla DOS-spel kan även hittas på Steam för att blicka tillbaka. Doom fortsätter att släppa ut på flera plattformar. De senaste är Xbox Series X, PlayStation 5, Switch och mobila enheter. Samtidigt när det även kommer nya Doom-spel. Och om man vill gå riktigt tillbaka och spela DOS men har ingen funkade dator att köra på, så finns det ju emulator som DOSBox där man kan köra DOS-program i de moderna datorer och även andra datorer som Mac. Men vi får inte glömma bort en sak när det gäller DOS, är att det revolutionerade PC-spel. Hade de inte spel i det så hade datorer varit en tråkig och onödig sak att ha. Och sen att alla kan göra spel till datorer har även revolutionerat indiespel. Så länge leve DOS! Glöm inte att lyssna på mitt podcast som ni kan hitta på plattformar som Patreon, YouTube, Spotify och andra.